Hej och välkommen tillbaka. Nu eh, är det sammanfattning för kapitel 2 och eh, jag ska gå igenom också vad ni, måste, ni bör kunna, eller ni måste kunna eh, för att klara eh, kapitel 2 då. Eller för att klara kursen i allmänhet. Eh, det jag gör som en nickagrium. Ska vi titta. Här i kapitel två så har vi gått igenom polynom. Vad är en polynom? Det måste vara a, positiv exponent. Här är ett. Den femman där är exakt samma som x upphöjt till noll. Så vi har större eller lika med noll. E, negativa kan vi inte på nationalprov så har de till exempel vilken av dessa som blir en polynom så har de så här till exempel. Så vet man att, nej förlåt, tvärtom. Det, det ska vara x upphöjt till negativ 2, här jag tänkt då. x upphöjt till negativ 2 och den här kan man omvandla till x upphöjt till 2. Så kan man säga att den där är en polynom monom är det. Att förenkla en polynom är är inte så lätt. En, en polynom har hela tiden en konstant koefficient till exempel den första nu då. 2x upphöjt till 3. Den här två heter konstant koefficient och den här x upphöjt till 3 heter variabel koefficient. Okay. De har bara använt ordet koefficienter där. Blir man... Noggrannare så måste man säga konstant koefficient. Den 2, 4 äh, heter de konstant koefficient eller negativ 4 till och med. Och sen x och till 2, x, x är det äh, variabel koefficient. Då. E Graden, det beror på den högsta, så just nu är den högsta är 3. Men kom ihåg när, om ni har 4 multiplicerar med x, multiplicerar med i, multiplicerar med z till exempel. Ni har 1, 2, 3 där. Det blir 3 också. R är graden. Men till exempel 5 multiplicerar med x upp till 2, multiplicerar med i, multiplicerar med z, z upp till 6 till exempel. Så ni måste addera deras eh, exponenter. Så grad, grad är åtta och nio. Nionde grad då. Så kom ihåg den här med olika och sen multiplikation emellan. Men om det är inte det, till exempel här går x som är variabel så ni måste titta på den högsta. Ska vi gå vidare? Multiplikation, så har vi här a Multiplicera med b, multiplicera äh, subtrahera eller adderar med c. Så har vi ab, adderar och subtraherar med ac. Det står här. Den man måste multiplicera med båda termen inuti parentesen. Ibland A kan vara negativ, så var försiktig med det. Ni måste multiplicera också negativt då. Så det måste vara negativ A multiplicerat med B. Adderar vi Adderar här med negativ A fortfarande multiplicerat med C. Så kom ihåg att, att, att A kan bli negativ. Så den här kan bli negativ AB och sen naturligtvis plus minus AC fortfarande då. Därför den här positiv och negativ, blir negativ och negativ, och negativ, och negativ blir positiv så blir har, Det är jätteviktigt att ni tittar på den vinkeln också. Allmänt om det är två binom. Så. Eh, Adderar först. Nej. B och C tänkte jag säga. Två termer i varenda C och D. Den ska vi inte vara lika. C och D. Kom ihåg, eh, det beror på A, B och C. Så det kan vara den första termen mot den första termen, så AC. Och sen första termen igen mot den andra termen, så AD. Och sen andra termen i första parentesen mot den första termen BC. Och sen andra termen i parentes i första parentesen mot den andra termen i andra parentesen så har vi BD. Så kom ihåg bara att de måste, ni måste multiplicera till varsin och sen förenklar man som de har gjort här. Negativ 5 och negativ 8 blir det negativ 13. Ska vi gå vidare? Här är vi i konjugatregeln och kvadreringsregeln. Vad det är viktigt att ni måste kunna är att om ni har två, två parenteser, den första parentes och den andra parentes har samma siffror, samma tal. Så a och a är samma och b och b är samma men skillnaden bara är att ni måste ha positiv och negativ mellan dessa tal. Om det är så, så ni måste kunna använda konjugatregeln äh, konjugatregeln säger så här. Multiplicera ni den första och multiplicera ni den andra termen. Ni behöver inte bry om den eh, eh, första och andra eller andra och första som vi har gjort här. Ni behöver inte bry om den här. Ni ska bara multiplicera det första. Så, eller kvadrera, säger kanske din lärare till och med. Och sen kvadrerar den andra också. Så får du b upphöjt till två och sen minus emellan. Men jag säger bara till exempel den här nu då. Om jag, jag multiplicerar den första, så a upphöjt till två. Och sen adderar jag den då. Det är jätteviktigt och sen att jag så får jag negativ B upphöjt till 2 egentligen. Negativ B upphöjt till två därför negativ är positiv och negativ är negativ. Det är därför det kommer den här negativen ifrån. På grund av den här. Ni behöver inte äm, räkna. Äh, ni behöver inte tänka på det här sättet som jag har skrivit här. Äh, Kvadreringsreglerna och konjugatreglerna finns i Rn. Vad heter det nu? Formelblad. Och kvadreringsreglerna, den här är jätteviktig. De två där. Det är bara den här skillnaden mellan de två. Eh, tar ni kvadraten av det första som ni ser är A upphöjt till två så får ni A upphöjt till två. Och sen multiplicerar ni den första termen och andra termen multiplicerar med två. Ni måste ha det Om det är positivt där så måste det vara positivt, och negativt där det måste vara negativt. Och det sista är b och 2. Här har ni andra termer, till exempel 2x plus äh, 4y till exempel. Så ni måste... Kan, det var inte så lyckat. Kan jag kanske säga 7y till exempel. Upphöjt till 2. Så ni måste se till också att även 2 får kvadrat. Så vi 4x upphöjt till 2 blir det. Därmed 2 multiplicerar man det första 2x. Det andra 7 y. Och sen det sista. 7, 7 upphöjt till 2 är 49. Så får vi 49y till 2. Sen förenklar ni den. Det klarar ni. Och det är exakt samma med negativ emellan då. Skillnaden är att ni måste ha negativ där. Så några lärare skriver plus och minus där egentligen. Det är bara den som är skillnaden. Eh, Okej, okay. ska vi gå vidare? Faktorisering. Ni, om ni kan bryta ut gemensam faktor så det måste ni göra det. Till exempel mellan 4 och 12 så har vi 4 där som ni ser där. Och sen x och x upphöjt till två så har vi x. När ni faktoriserar, ni måste göra så att det blir så enkelt som möjligt. Alltså den största gemensamma faktorn måste gå ut. Inte den minsta. Så till exempel eh, 12 a b minus 48 a upphöjt till 2. B till exempel. Eh, ser ni att 12 kan man använda, att 12 mellan, mellan 12 och 48, det finns 6 också. Det finns också 3. Det finns också 4. Men det, det största är 12. Så ta, använd den. Det är den som är störst, 12. Eh, om ni ser två, eh, produkter, eller två termer, förlåt, två termer som är minus emellan. Och dessa två termer är exakt en perfekta kvadrater, till exempel 4 är en kvadrat, 100 är, är en kvadrat, och minus emellan, då är de konjugata direkt. Ni måste tänka på det, det är konjugata. Om ni hittar en perfekt kvadrat i första termen, och andra termen är också perfekt kvadrat. Och sen emellan kan ni hitta två gånger 9 ni, multiplicerat med a. Om ni hittar det där, varför 9 därför 81 är nio. Alltså ruten ur 81 är nio. Om ni hittar den här tvåan, den första termen jag och den andra termen, då är det en motsats till kvadreringsreglerna. Om ni hittar minus till och med, så det måste vara minus där.